Nu till debatten om den svenska flyktingpolitiken som engagerar allt fler, nu också grupper som normalt inte uttalar sig om partipolitik. Idag går 380 pastorer från frikyrkor och andra kristna representanter ut i tidningen Dagen och menar att myter sprids om invandring och att den människosyn som präglar Sverigedemokraterna är allt annat än kristen. En av initiativtagarna till uppropet är Stefan Svärd. Välkommen fram. Du är pastor inom den evangeliska frikyrkan. Jag säger också välkommen till Julia Kronlid som är bistånds- och utrikespolitiskt talesperson för Sverigedemokraterna. Och du är också kristen. Välkomna båda två. Ja, tack, tack. Först vill jag fråga dig Stefan. Vad menar ni med att STs människosyn är allt annat än kristen? Vi är ju väldigt bekymrade över den situation som har uppkommit och där invandring och invandrare därmed målas ut som det stora problemet. i Sverige. Lyssnar man på Åkesson och Karlssons tal så är ju det invandringen det är Sveriges stora problem. och Då brännmärker man en stor del av vår befolkning. och Det tycker vi är väldigt bekymmersamt. Mm. Hur reagerar du på det här? Ja, så Det vi kritiserar är ju invandringspolitiken. Är det några vi brännmärker så är det politikerna, inte personerna. som det det handlar om. Och sen vill jag också bemöta det här att Stefan Svärd anklagar oss för att sprida myter. Men då skulle jag tycka det var lämpligt att Stefan Svärd kommer med korrekta siffror. I den här debattartikeln så står det om eh, 116 500 att det skulle vara den totala invandringen och att han samtidigt utgår från Migrationsverkets statistik. Men på Migrationsverkets statistik som jag själv har kollat upp är de här 116 500 det är antalet beviljade uppehållstillstånd. Och det finns inte en enda av dem som är någon svensk medborgare som har återinvandrat. Och Det menar Stefan då skulle vara den största gruppen. när det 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 inte ens är är är... med i den här statistiken. Och det är istället så att det är, eh, det är 29 000 som har kommit av flyktingskäl och det stämmer att det är 10 000 av dem är anhöriga. Men sen har vi ytterligare 29 000 anhöriga invandrare. Mm. Ni har inte koll siffrorna. Så att det, det är jo, helt fel ä... siffror som kommer fram här. Det är sant att det är en del svenska medborgare som återvänder, Men den statistiken förs i, i, genom, i Statistiska mm. centralbyrån. Och det handlar om att de återinförs i folkbokföringen. Det är en helt annan sak. Vad säger du om detta? Ja, vi har ju noga tittat på Migrationsverkets och SCBs siffror i samband med i artikeln. Och man kan laborera med siffrorna på lite olika sätt. men Vår poäng är att totala invandringen under 2013 var 116 000 personer. Och endast 40 000 av dem är flyktinginvandring. Men det är ju alltid flyktinginvandringen som målas ut som det stora problemet. Att en amerikan flyttar hit och jobbar eller att en tysk gifter sig med en svensk och flyttar hit, det är ju ingen som tycker det är ett problem. Men du tycker hur som helst att den här fokuseringen på siffror... Vi, vi, behöver, vi har plats i Sverige. Att kallar det du ja, alltså, för massinvandring reagerar, det reagerar ju vi på. Därför att 40 000 människor är ändå förhållandevis begränsad andel. Sverige är ett mycket glesbefolkat land. och med flygplan över Sverige så ser man nästan bara en massa skog. Vi har en liten befolkning på yta. Att det skulle vara stor yta och inte kunna ta emot fler. Det är ju fullständigt nonsens. Nu, nu säger ju här då att detta skulle lov vara en begränsad med 40 000, men Stefan Svärd inte ha någon begränsning överhuvudtaget. Det ska vara helt öppet och inte finnas några gränser. Det är lite grann den argumentationen som förs fram. Jag tycker man måste kunna diskutera antalet uppehållstillstånd utan att döma en annan människa för att inte vara kristen. Stefan Svärd, uppväxt i, inom kristna frikyrkovärden. Jag har varit med aktiv både inom alliansmissionen- i en pingstförsamling och varit troende- i hela mitt liv. Jag har försvarat tron på Jesus- tron på djungfrufödseln inom Svenska kyrkan- mot andra människor som inte försvarar det. Kan man och inte vara självklart kristen? Självklart ska man kunna vara kristen. Vi måste ju kunna diskutera- eh, olika nivåer och vad ska för regler. Skulle jag vilja höra vad Stefan Svärd säger ja, kring det? Kan man kanske... inte vara kristen men ändå- vilja minska invandringar? Vi säger ju inte så drastiskt i- Artikel, men vi menar att generös flyktingpolitik är en väldigt... Uh, generöst behandla flyktingar är en central del i kristentro. Uh, och Jesus själv var ju ett flyktingbarn som fick fly med sina föräldrar till Egypten för länge sedan. Och jag är inte säker på att då, Sverigedemokraterna har makten i Egypten då att de hade fått uppehållstillstånd. Klart det var nära området så det kanske hade gått men, men alltså det, det är en kärnfråga i kristen tro att visa barmhärtighet och hjälpa utsatta människor och stänga dörren tvärt för flyende människor som flyr för sina liv det är inte barmhärtighet. Om man står för barmhärtighet om man står för medmänsklighet är det inte då Naturligtvis man vill hjälpa människor som har det svårt, som flyr från krig. Naturligtvis är det är det, är det, är det, är det man vill. Och en sak kan jag hålla med om, Stefan Sverre, att vi behöver en mer generös flyktingpolitik i Sverige. Jag menar att dagens flyktingpolitik, den är orättvis, den är dumsnål. För att vi, vi gör med, med de resurserna som vi har. För vi har inte obegränsat med resurser. Vi använder de resurserna oerhört fel idag. Vi har till exempel så kan man... Migrationsverket begär 48 000 mer för fyra år. Deras totala budget är på 27 miljarder för att beräkna ta emot ungefär 80 000 människor. UNHCR de ansvarar för 50 miljoner människor. De har en total budget på 37 miljarder, Bara 10 miljarder mer. Vi skulle vill kunna hjälpa ja, mer i Vi ja, i precis absolut. Det, vi vill hjälpa så många flyktingar som möjligt. Det är generös och human flyktingpolitik för mig. Det är inte bara Det står inte i Bibeln hur många antal uppehållstillstånd vi ska bevilja Sverige. Däremot så ska vi hjälpa utsatta människor och vi vill hjälpa fler än vad man kan göra med dagens dag. Ja, vad säger om det argumentet? Alltså, det man hamnar i då, att pumpa in massa miljarder i gigantiska flyktingläger i, i Libanon och, och i Jordanien, det är ju det det handlar om i praktiken. Men för många flyktingar finns det ju inga närområden. Några nära vänner till mig från Iran som just nu har fått, efter lång kamp, fått uppehållstillstånd. Kvar. Vi har hävdat att de blir dödade om de utvisas till, till Iran. Migrationsverket har inte trott på det, men nu har man gett sig. Men, men var är deras närområde när man ska utvisas till Iran? Är det Afghanistan, eller vart ska de ta vägen? Så det här funkar inte alltid, menar du? Nej. Det är naturligtvis att det alltid, att inte alltid så att det fungerar att fly till närområdet. Och det är så att även om vi skulle bestämma om vi skulle ha egen majoritet i regeringen skulle vi fortfarande ha en viss asylinvandring. Vi respekterar flyktingkonventionen. Vi tycker också att det här med kvotflyktingsystemet är otroligt viktigt. Där gör UNHCR bedömning. När det är ohållbart att stanna, det går inte att få hjälp i närområdet eller det går inte att stanna i flyktingläger, då ska vi hjälpa till. Men nu är det faktiskt situationen väldigt allvarlig i Irak och i Jordanien och Libanon de går på knäna ekonomiskt De ropar efter resurser. Vi hade kunnat göra mycket mer. Kan man stödja på upp... Både, och då? både ska hjälpa säga... här och i närområdet? Det är klart vi kan och det vill vi också göra. Vi vill hjälpa både här och i närområdet, men var ska vi lägga tyngdpunkten? Då vill vi hjälpa tyngdpunkten där vi kan hjälpa så många som människor som möjligt. Ja, äh, och de här barnen vill också äh, det här bibelordet. Ni var äh. hungriga ni gav mig att äta. Barnen Jordanien. då bör också kunna säga att. Ja, Sverige. Tycker Jag, vi var hungriga. Ni gav oss att Det tycker vi att äta. också. Men ett problem är också er nationalistiska synsätt. Alltså, vem är svensk? Mm. Uh, det är, hinner vi inte med idag, nej. just den debatten. Den, det är en annan debatt. Jag får sätta punkt där. Tack så mycket, båda två, för att ni kom hit till Aktuellt.